idag ska jag göra snö. Men det var kul då. Det är så. Men nu ska vi se. Jag ska bara gå ner. Nu filmar jag. Kan jag få en kopp? Så jag ska lägga ut den här. Va? Jag ska lägga ut den här. Aj. Mjölk. Nej, jag ska inte det. Eller jo, jag kan ta det. Nej. Och sen ska jag ha grädde. Här. Du ska bara såna. Nej, jag har redan börjat. Jaha. Får du ta det som ett kvar då? Och sen och pulver. Jag ska nog inte ta allt som är kvar. Jag går inte få upp mer. Så. Det är jättelite kvar. Oj! Jag råkar spilla lite. Ska jag göra det? Kanske skulle värma den först. Det går väl. Värme det som ni kanske hör. Jag har tagit 3 godisbitar. Kolla. Som gubbe för bara lite ögon. Men vill ni minnas så sling hon är bara 2 år. Så gullig. Eller vänta, jag får säkert henne. Hon är jättegullig. Här på hennes dagis. Okej. Och nu ska jag ha grädde. Alltså jag älskar choklad med grädde. Men gud vad hårt. Så. Jag tar alltid jättemycket. Så gott. Så mycket.
kommer den resa upp här. Jag kan inte se mycket. Ja, jag känner. Jag hoppas inte platsen kommer ramla ner nu. Så. Så skönt. Och sen så kryper jag bara ner i sängen och tar min mobil och kollar på den. Äter godis. Och såklart med choklad. Oj. Ja. Men det är väl det jag gör. Och jag på YouTube så